Släkt. Ett pussel. Kurragömma. Att uppfostra. Pubertet. Småprat. Det var tänkt som en komplimang. Kan jag hjälpa dig att bära resväskan? Det finns ett stort kulturutbud. Att lära sig spanska är inte så svårt. Släkt. Vänlig. Att sälja. Lesbisk. En uniform. Nostalgi. Ett felmeddelande. Syskon. Att kremera. Ett beteende. En främling.
Jag skulle vilja lära mig att surfa. Han är flintskallig. Hej, det är Sven. När ska vi träffas? Mammaledighet. Ett rum. En porträtt. En diet. Enligt min morfar är den globala uppvärmningen en bluff. En garanti. Släkt. En bebis. Att hänga. Elak. Ett kort. Korsord. Förbjuden. Jag följer dig hem. Har du lust att gå ut och dansa? Jag har varit förlovad i 4 månader. Att ta i hand. En efterrätt.
En jägare. En användare. På en galge på balkongen. Att skvallra. En och annan. En rival. Ett flygplan. Vi kan hyra en bil. Vi kan hyra en bil. Ett R. Malmö är störst i Skåne. En ostkaka. Seriös. En ost. Fundamentalism. Mota Olle i grind. Naturen är vild uppe i norr. Ett tåg. Har ni även rum för två personer? Seriös.
Jag och min man bakade bröd igår. Ett rådjur. I form. Löständer. En filé. Jag skjutsade min bror. En munk. En kompis. Jag är Sara Miranda. Jag är Sara Miranda. Seriös. Tjocka sockor. Att avvisa. Anställd. En internetadress. Kan du prata lite långsammare?
Jag går på en kurs i kickboxning. Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag tror inte på Gud. Jag är ateist. Vill du fika? Hon har två systrar. En fisk. Det här var mer komplicerat än jag trodde. Vänkrets. En spion. Ett fyrverkeri. En perrong. En stringtrosa. Olof har suttit vid datorn hela dagen. Danmark. Jag tar cykeln.